så roligt att bli fotograferad. Ja, det var det. Hej. Olof Palme drar sig ner till partistyrelsens rum där man under kvällen höll sig borta från massmediernas uppvaktning. Vad läser Olof? Du får inte säga någonting nu. TV här står det hänger majkar över. Kan få läsa tid. Ja, en liten stund fick vi filma inne hos partiledningen tills finansministern åskådligt visade vad han tyckte om uppvaktningen. Bära ut de här grejerna när jag inte gillar dem.